نين نين دي بونين تنين دي بون دي بونين دي ما كان نديس حلين دي ما كان نديس نبسان دا بيجوز بسان دا كنيد مايا Det var bok, det var bok, din. Och det var prästen där borta vid kittlarna. Jag såg prästen. Ja, hon pratade nu. Ja, prästen pratade. Så det är så och gott, så det är inte så gott eller? Så du kapar? Okej, det kapar inte, du får inte skrika. Det är ju bättre.